Tjena allihopa. Och välkommen till Survive a Plane Clash. Jag ska överleva ett flystyrt. Kan jag få sitta här framme? Jag känner mig ännu trygg här bak. Okej, jag bryr mig. Okej, sorry. 43 sekunder. Okej. Jag ska överleva i flystyret. Jag kan inte engang överleva. Och vara på marken. Plane leaving. I'm not a goof, but I wanna go with you. Okej, jag är en grupp men jag vill gärna gå med dem. Förlåt, jag pratar lite engelska. Jag har just gjort en engelsk video. Så min hjärna är lite på engelska. Jag vill inte dö igen. Vi har en pilot här borta, så lad oss ta det här flyget istället. Det känns lite mer säkert än ett fly utan en pilot. Hej, jag är inne i det grymme. Så jag vill sätta ner bak. Nej, jag vill inte ha vapen. Okej, det är rätt irriterande att sitta här. Det är irriterande att sitta här. Så längst fram. Jag är fortfarande trött, det är väldigt tydligt på morgonen. Jag tänkte att jag vill göra lite videos som det allra första på morgonen, så det är fixat och så är videon klar till ikväll. Jag tror vi flyger nu. Det gör vi också. Det är det andra flyget. Jag ska vara med i flyget. Jag gillar inte det jag kan se i framtiden i det andra flyget. Okej, vad händer? Vad är det? Okej, vi prövar lige en gång till. Fråga om det är möjligt att överleva. Okej. Låt oss komma i det flyget. Lad os fortsætte. Ja, du får inte sitta där. Jag lärde oss på det sättet. Trots allt så fick jag en vindusplats, fönsterplats eller vad det heter. Deres fly gillar vores fly väldigt mycket.
Det innebär som hända. Okej, nu går vi neråt. Jag kollar om någon andra gör något. Hit. Jag har ingen aning om det. Okej, så nu är det lite intressant. Kan man hitta vapen eller något där? Okej, och sen där är trä. Det är nog några konstiga hus de har. Där är ingen dörr i dem. Oj, jag såg inte. Det är snabbare än dig. Och nåligt här ute. Jag vet. Ge mig ditt vapen då. Så jag kan försvara mig själv. Jag vill inte die. Så vi då där. Hej, behöver du Dominus? Okay. Hur är det vapen här? Grab a gun. Okej. Vad hände? Vad? Jag kommer tillbaka till airporten. Jag överlevde ju. Okej, låt oss prova det här en gång till. Varför kan jag ändå döda människa här? Okej, då vet jag men varför kan jag överleva det här? Jag vill sitta här. Det är min lyckplats. Ganska inte göra videos så tydliga på morgonen. Om
flygindustrin själv så fick säga så det. Det ser ut som terroristerna sitter här med en AK-47. Nu får vi se om vi gör olja den här gången. Ja, flygande ska ta kram med varandra. Jag tror vi gör tydligt den här gången. Japp. Det gjorde jag i alla fall. Ja, jag vet inte hur länge den här videon har varit, men tack så mycket för att ni har sett den här videon. Kom ihåg, gilla, dela och subscriba. Jag tycker det var mycket nej, vänt! Vi får se lite innan. Vi kom hit. På ett annat sätt så kom jag hit. Då vill jag ta ut det som vis. Det är min om du är inte som vis. Det var bra jag hoppade i det flyget. Ah! Så har den där. Va? Respawnar du bara? Så har det ingen grund till att dö där om ni bara respawnar. Jag vill gärna vara en zombie. Va? Ah! Döda mig. Ja, tack så mycket. Och tack för mig för att ni såg den videon. Vet inte vad mer jag kan göra just nu. Men gilla, dela och subscriba. Och som alltid, dela är det viktigaste så vi kan komma på de 100 lite snabbare. Tack så igen så mycket. Hemskt så mycket. Och hej då.